välkomna till en helt ny grej som vi har börjat här tillsammans med Old Iron Custom. Vilka är vi egentligen då? Ja, vi är två biltokingar som har startat ett företag. Jag heter Christian. Och du heter? Daniel. Vad är det egentligen vi har tänkt göra? Ja, vi följer ju det här projektet. En Ford Galaxy 62 som ska vara kvar till Elmia. Klar till Elmia. Ja, så tidsplanen är då alltså Elmia 2018. Japp. Det är det. Torsdag. Torsdagen är det, ja, just torsdag. Torsdag. Klockan 22 tror jag. 22 är det, men det är det sista inträdet. Ja, vi har tänkt. Ja. Men vad är det vi har gjort hittills då? Vi bestämde oss för att byta grill. Så vi valde en grill som en Mercury 60. Så här har vi uppe anpassat ut luftbottarna. De stämmer med den nya grillen. Vi flyttar isär dem för att kunna breda mellan lyserna. Testar in det här så den linar och fungerar. Anpassar ut botten och toppmontera. Går det att samla in. Kofångar. Lyssna hamnar. Hamnar åt och mer kommit om vi går på den här sidan. Det har ju varit rätt mycket riktning på den här bakskärmen. Den var krockad rätt illa ett par gånger. Alltså här vill man ju då, eller? Mm. Vad har ni gjort här bak egentligen här så länge då? Inte så mycket mer än kofångaren har vi börjat med då. Här riktar vi kofångaren. Den var ju påkörd och tebokolad. Så den försöker vi räta till fåning på. Den mycket riktning och den vi har då. Hårda pjäser där, så det är mycket jobb då. Sen är lite påmontering här då. Det är alltid många gånger. Rikta och testa och rikta och testa tills man är nöjd. Helt krävande arbete, men nog så viktigt. Sen la vi en bulthål och klippar ner en krom för att knacka upp lite så det finns lite material och svetsa i. Lagom stor bit, fick svetsa ihop det här, så slipa ut och så gott som svetsar man i bultar. Så det börjar väl likna något så det säger iväg på kromning både fram och bak och komma och det vidare. Ja, ni har gjort någonting också, det har varit lite bunkning där också. Det var också lite riktning, ja. Likadant denna skärmkanten. Det är en gammal kroppsskadare. Ligger jag inne i skuffen och gissan riktar utifrån. Jag ligger med mothållet på insidan. Det är väldigt tidsurande. Jag ser inte mycket vass på den här för det är fast det är originalfärg. Klarat sig riktigt bra faktiskt. Ja. Vi har lågat lite här. Det är väl egentligen den enda rost vi har hittat än så länge. Okej, ja. Jag ser iväg på blästring nu grejerna så vi får se vad vi hittar. Men ni kör inte blästra karossen eller? Nej, den slipar vi ner. Inredningen är rätt så schysst. Vi ska göra ett nytt kabbskydd och lite småfix och sen ska det lackas instrumentbräda och... Här håller jag på att justera huvudgångarna så vi får upp huven i rätt höjd. Och så håller jag på att rikta på kanten här för den var lite hög där. Så tror man att få ner den. Så det linar bra med framskärmen.
Allting är inriktat och inpassat och klart, så nu demonterar vi alltihopa och kör iväg det på blästring. Mm. Ja, men här, sist jag var här så var det ju, då var det full front här nästan, med huvud och alltihopa. Mm. Så det har vi plockat bort då alltså? Ja, nu har vi haft ner den på hjulerna och justerat in hela karossen, så vi är nöjda med skärmar och huvud, ja, och allt sånt här. Och sen så har vi demonterat allt. Vi plockade ju bort bakluckan här precis så gick jag ut här då, va? Mm. Men jag såg att ni mätte in också avstånden. Mm. Ja, varför gjorde ni egentligen det på de här bakluckan? Nej, det är ju så att de stämmer ju lite halvdåligt oftast. Lite så det är lite som vi behöver ändra där och justera på vårt karossen. Men sen såg jag också att ni hade borrat hål i bakluckan. Ja, precis. I gångarna där, ja. När det är injusterat och bra och så man är nöjd så gör man hål som man har styrstift och går efter när du ska sätta tillbaka det. Så det är egentligen det är lackerat. Den var ju egentligen aldrig denplockad. Det var ju första gången den plockades den. Mm. Sen fabriken då alltså. Mm. Då är det smart att göra på det sättet. Det är faktiskt då. Riktigt smart var det. Vi har alltså plockat den också då, så att säga fronten då. Och när jag har rensat lite av de här skärmarna och sånt här. När jag har tagit igen lite. Jag har tagit igen alla lister och sånt här då, ja. Alla clips och allt sånt. Så det går iväg på blästring här nu. Så då vill man inte att det sitter kvar en massa delar som tappas bort i. Men har vi rensat så mycket som vi ska göra nu egentligen på karossen alltså? Ja. Det är väl så långt vi gör nu. Ja. Så. Och sen kör ni slipa resten till karossen nu då alltså? Ja, det gör vi. Ja. Har vi tänkt göra någonting med hjulupphängning och sånt här eller nu renovera någonting där eller? Inte i nuläget som det ser ut. Jag vet faktiskt inte. Det är inte riktigt. Vi får se lite vad. Ja, det ger sig. Det ger sig. Det ger sig, ja. Får ge sig så då alltså i princip så är det. Krasen har jobbat så långt som vi kan komma nu. Nu är det alltså ner med grejerna till blästran då. Japp. Ska vi även ta de här grejerna då eller? Ja, allting som är ute. Innerskärmar och, och kylarramen och. Det är ingen plast där då? Nej. Ja, så det är väl lika bra att vi börjar jobba lite med det då. Vi börjar lasta.
ni sett hur han är alltid bästare också. Men vad heter du? Thomas Hardelund. Ja, det står Totos där. Så jag... Totos Blästring. Det är det du känner för alltså. Ja, ja, ja. Men nu kör du av resten också lite senare då, och för den här bilen. Och vi tackar för att du fick se den. Välkomna. Ja. Underbart. Ja. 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 Tack, tackar. Den här familjerna som har varit på fotboll på Solanläsningen. De är ju helt rena med sin konfärg. Paketerade jag väl på bilen så att det inte lägger någon skaver emot varandra utan... Få hem grejerna, de var fina. Ja, då visade det sig att det var lite rost i botten på dem. Så att det fick jag börja laga. Ytterskinnet på dem var rätt så bra där, så försökte jag bara ta undan ytterskinnet och göra rent innerdelen av den då. Den vänder bara den med en palsstång. Sen har vi en rivare som gör rent också. Som kapar den en bit här. Och vi målar på lite grundfärg och så knackar vi tillbaka lite skinn. Nej, men dörrarna var ju rostiga i underkant, så det blev till att byta... På bägge dörrarna? Ja, stora delar av underkanten på dörrarna. Ja. Bilen kändes väldigt bra när vi till början med, men man hittade allting. Dök upp lite här och var. Här håller jag på att rikta på lite gamla bugglor och smått och gott behöver riktas ut och fixas till. Då har vi faktiskt ägaren till bilen här idag. Och vad heter ägaren? Om du stänger av nu, vad är det du håller på med förresten? Jag heter Daniel Wigholm och jag håller på att skrapa av lite gammal färg här. Är det här som vi har skräpet här under då? Är det du har skrapat den här så? De har sagt innan att du har köpt den här från USA. Stämmer det eller då? Nej, man köpte den för ett år sedan lite drygt. Okej, okay. Och var kom den ifrån då? Kalifornien. Det är Kalifornienbil, ja. Men då igen, men varför valde du egentligen den här bilen? Har du haft sån här bilar innan eller den här modellen eller? Inte just någon Galaxy har jag inte haft. Nej. Jag har haft en Torino 68 cab och sen har jag haft någon pickup och lite såna här grejer. Men... Ja, ja. En Cheva 5-6 har stuckit in mellan Fordarna också. Ja, men du är mest en Ford-kille då alltså? Ja, det får du. Fast du inte vet om det egentligen. Nej, lite. Jo, men det var så. Ja, ja. Det har blivit en hel del, för du har gjort andra sidan också. Nej, men det gjorde man. Jag smiter ner någon gång när jag hinner till det från jobbet och sådär. Ja. Ja, men jättekul. Vi får se. Kanon. Fint. Lite trixigt hörn på dörren där som var genomrostad. Då får man tillverka en specialbit. Man ska fram. Då är det på vad man behöver för om man vill ha ett runt slag eller ett kantigt slag eller spetsigt slag. Ja. För att få fram skarpa väck eller rundningar. Eller. Ja, om alla man så kollar det så rätt bra. Sen målar jag ut ett litet roligt här då.
riktar man till planeten så att han blir plan och fin. Sen har man då klippat i den och svetsat fast. Nu, nu håller vi på att flytta. Varför det då? Vi flyttar? Ja. Är det därför bilen är borta då? Nej, ja, det är så. Ja. Du menar, kan ni lämna det stället nu? Ja, det är dags för det. Nej, vi behöver ha lite större kännedom. Så att, och det här är ju Christians egna garage jag har varit i. Så att, vi har kommit över lokal på 300 kvadrat ungefär och med fikarum och lite grejer. Så. Men det är ju bara ungefär 13-14 veckor innan bilen ska vara klar. Ja, det är... Är det bra tajmat det här eller? Ja, det är inte supertajmat, ja. Men... Men du får gå vidare då? Ja, det går alltid. Ja, vi ser ju här, Christian här jobbar ju här med. Jajamän. Vi får inte störa dem alls för mycket det här, vet du. Men då alltså, då är det över till den andra byggnaden då med alltihopa med det här. Ja, det är det vi håller på med nu då. Ja, precis. Okej, okay, vi får se hur det går. Mm, ja. Det lycka till. Tar du din väska och nu du har det där vi går vidare. Nu har jag ju jobbat färdigt nästan här. Men vad, är det här nya verkstad nu alltså? Ja, detta är bara nya lokaler. Det är det? Ja. Och där har vi objektet som vi följer. Jajamän. Och det är 13 veckor jag tror jag det var tills dags det innan jag kör stå på Elmia. Ja. Och ni flyttar mitt i Alpbo, precis som du sa precis för en stund sedan på det andra stället. Det verkar ju lite kisartat måste jag säga. Det är nästan börjar kännas som att bli på en sån amerikanska filmer här nu. Bland här. Det här börjar bli jobbigt alltså börjar känna alltså. Ja. Ska vi verkligen klara det här? Det är nog ingen fara. Det tror du. Ja, just det. Är det ert motto det eller? Ja, det är ingen fara. Allt löser sig. Ja, men okej. Okay. Ja, ni är hantverkare här och där inne ska det bli någonting. Var ska det bli där inne? Där ska vi lagerutrymme där. Lagerutrymme. Och i andra bord så blir det sliprum. Där ska vi kunna köra in en bil och slipa. Och sen där uppe har vi panoramafönster och där ska det bli kontor då alltså? Mm, det blir kontor. Det till och med kunde jag fatta. Underbart, men vilken utrymme det är. Mm. Så det är väl lika bra att jag drar mig undan snabbt här så att ni kan jobba färdigt då. Ja, det är lite att stå i nu men... Det är det, ja. Det kommer att bli bra. Ja. Äntligen är ju den här lokalen klar nu va? Ja. Eller är den det? Ja. Det är den. Och vad är det? Det är massor med folk. Vad försöker vi göra nu då? Vi har en liten invigning idag. Det är det ja. Ja. Så det betyder att bilen vi följer, den är inte här nu då alltså. Hur lång tid tog den här flytten egentligen? Ja, jag har tagit 3-4 veckor. Det gjorde det va? Ja, ja. Men det har ju blivit bra det blivit. Jag tänkte att jag skulle gå runt här lite. Men det har ju kommit mycket folk och nu har vi bilar här. Ja. Så men herregud. Det är fest, alltihopa. Så vad vi gör nu då, det är att vi syns i program 2. För det här slutet på program 1. Så är det bara. Ja. Yeah.